Hej och välkomna till oss på Erik Penser Bank. Jag heter Claes Palin och jag är Life Science-analytiker här på banken. Och har precis tagit upp bevakning av Nanologica, ett spotlight-noterat nanotechbolag. Nanotech är kanske lite tråkigt sätt att definiera bolagets verksamhet på, men jag har VD Andreas Bagvani här som välkommen hit till att börja med. Tack så mycket. Skulle du vilja bara ge en kort, lite bättre introduktion av bolaget och vad ni håller på med? Det gör jag gärna. Som sagt, Andreas Bagwan heter jag, är VD och tredje största ägare i bolaget. Och vi bör ju säga att vi håller på med nanotech inom life science. Så det vi gör är helt enkelt att vi gör partiklar, och de här partiklarna är mikrometerstora. Tar man det i handen så är det liksom som fin, fin sand. Och de här partiklarna är då porösa, det vill säga det är håligheter i dem. Och de här håligheterna är vi väldigt bra på att kontrollera, och de är nanostora, alltså så mikrometerstora partiklar och nanostora porer. Och när man är väldigt bra på att kontrollera då både partiklarnas storlek och porernas storlek och hur de är konfigurerade, så har vi valt att använda det inom två affärsapplikationer kan man säga. Båda inom life science. Det ena är kromatografi, vilket är en standardanalys- och reningsteknik som används framför allt inom läkemedelsindustrin över hela världen. Och även till livsmedelskontroll används det. Det andra är utveckling av nya läkemedel. Så det är, kan man säga, Nanologicas teknik och vad vi använder vår nanoteknik till. Och då börjar jag inte följdfråga på det. Kromatografi. Vad är det liksom, vad är det som gör era partiklar speciellt intressanta att använda i den typen av produkter? Det är att i vårt fall då så kan man säga är det att det är ju precis som du säger eller indikerat, det är ju en teknik som har funnits länge. Det är en industri som är etablerad. Det finns ganska många olika spelare, och det som gör våra produkter att de sticker ut lite grann, det är just att de håller länge. De är av väldigt hög prestanda, men framför allt, och det är en marknad som växer, men de håller längre än nästan alla andra produkter på marknaden, och det gör att de är intressanta för framför allt de som håller på med preparativ kromatografi, det vill säga de som renar läkemedel med den här tekniken. Och det blir en följdfråga då, om du även kan säga samma sak på inom drug delivery eller drug development. Ja, precis. Motsvarigheten där kan man säga att vi har hållit på, vi har jobbat med nästan alla de stora läkemedelsbolagen, och vi har ju en, som vi säger, en drug delivery-plattform, det vill säga vi har ett bärarmaterial för själva läkemedlet. Och det vi kan göra är att vi kan förbättra läkemedlets egenskaper. Vi kan helt enkelt göra så att det behåller sig i den form som kroppen kan ta upp, men som molekylen inte vill vara i. Vi kan hindra det från att brytas ned. Tidigare kan man säga så har vi haft ganska många projekt med de stora läkemedelsbolagen, och inom orala beredningar, så helt enkelt slå tabletter av det här. Det blir väldigt bra tabletter av det här. Men det finns också andra tekniker som redan finns som läkemedelsbolagen kan använda sig av för att lösa de här problemen. Men vi började jobba med inhalation för ett par år sedan, och där ser vi ett helt annat läge, för där har man har de här problemen, men det finns dessutom en hel räcka andra problem. Vi får inte rätt dos på rätt ställe i lungan, vi får för lite i förhållande till vad som finns i den här kapseln. De flesta läkemedel går faktiskt inte att formulera med dagens teknik i lungan. Och det har gjort att det finns ett ganska stort intresse för just vår teknik, för vi kan både då formulera det som tidigare inte varit formulerbart, plus att vi kan lösa de här problemen med nedbrytning och att de ska vara i rätt form, i amorf. Och det är det inte så många som klarar av. Det är väldigt tidigt, men det verkar som att vi är unika där. Ska man säga att det är där ni kommer lägga krutet så att säga närmaste året inom drug development? Ja, det är där vi kommer att lägga vårt krut, och vi får ju också vår första tox här nu under nästa år, och det blir väldigt spännande att se det. Den preliminära data vi har hittills ser väldigt bra ut. Så vi tror inte att vi kommer att åka på någonting, men då får vi definitivt besked. Och det öppnar egentligen för ganska många olika typer av korttidsbehandling med hjälp av vår teknik i lunga. Och det
finns väldigt mycket att göra där faktiskt. Det är en teknik som har stått stilla ganska länge. Och det som nästan alla nya läkemedel, och framförallt läkemedel som är lite mer komplexa, de utvecklas nästan alltid för nebulisering, det vill säga en sån stor nebuliseringsapparat. Och det är inget bra. Det är ingen bra teknik, det kan man väl sammanfatta det med. Så att det finns ett stort intresse av att kunna göra andra typer av bredare med de här vanliga så här inhalatorn. Och hur går det, tycker du, under dessa tider med spridning av covid-19 i samhället och problem att röra sig och delta på olika konferenser? Hur går det att komma ut med mer teknologi och dessutom kunna inleda olika utvärderingssamarbeten och liknande? Nej, det är väldigt svårt skulle jag säga, och den delen som är mest lidande är den klassiska fält där vi har klassiskt fältsälj med hjälp av våra partners, och det är ju analytisk kromatografi. Vi har samma motsvarighet för egentligen när det gäller preparativ kromatografi, men där har vi redan upparbetade samarbeten sedan länge och det är färre kunder då. Men när det gäller just drug development så är det likadant där. Det är svårt att ta nya kontakter när man inte har träffats. Däremot så har vi ju, sitter vi i ett par samarbeten, och där ser man ju ingen av, utan sektorn som sådan, läkemedelsutvecklingssektorn skulle jag säga, är inte så påverkad. Däremot så är det ju svårt för oss att säga ta nya, helt nya kontakter. Just det. Jag tänkte prata lite om er finansiering faktiskt, innan vi dyker djupare in i kromatografiområdet. För ni har ju 82 miljoner kronor i kassan. Det är ju, visserligen hade ni lite mer då i slutet av Q2 då, men det är annars är det ju inte haft så här stark finansiering tidigare. I samband med företrädesemissionen så gav ni ganska tydliga besked egentligen vad ni skulle använda pengarna till. Och det riktade var ni kanske lite mer svävande på målet vad ni ska göra med kapitalet. Men om du kan berätta lite vad det här skapar för möjligheter för er med att vara så här bäst välfinansierade. Ja, alltså, det är som du säger, det är en situation som bolaget inte har befunnit sig i tidigare, och dels blir det lite lugnare för att kunna jobba framåt och inte tänka på finansiering hela tiden, och det påverkar bolaget väldigt. Det har vi sett en stor tydlighet att vi har en mer långsiktighet från och med egentligen i somras när vi gjorde det här. Så det är en jättestor och viktig faktor. Vi har fått lite mer arbetsro. Det som vi vill kunna göra, det är att vi vill kunna vara lite mer fria i att till exempel om det är någonting som vi tittar på inom inhalation som är väldigt intressant, då vill vi kunna göra det. Jag börjar med att säga att det är ganska tidigt, och vi har precis beställt tox nu, det kommer att komma ut under nästa år. Men det är klart att där kan det vara saker som både att vi vill satsa på någonting specifikt tekniskt, det vill säga vi vill åstadkomma en viss specifik frisättning. Då behöver vi jobba med externa partners, vi behöver lägga lite resurser, vi behöver förmodligen köpa utrustning, och det här är liksom ingen utrustning som är jättebillig direkt. Det är den ena formen av utveckling. Det andra är att man också tittar på liksom att man kanske gör djurstudier på ett antal molekyler som man sedan tar vid egentligen så småningom ta in i klinik. Vi har inte liksom varit specifika i det, för vi tror att vi kommer behöva göra både och, både jobba med partnerprojekt och med andra, men vi tror att framförallt så vill vi kommer inte, det här är inte, det är inte tänkt att vi ska använda det till kliniska studier, men att kanske göra djurstudier för att bevisa någonting, för att bevisa tekniken eller att bevisa en viss molekyl, en viss typ av molekyl skulle kunna gå att formulera, det vill vi ha frihet att göra. Sen är det också så att, så det är den ena, har vi ju sagt att vi ska använda pengar till. Det andra är ju att vi dessutom har ett stort, det är för oss ett väldigt, väldigt stort projekt det här som vi gör med uppskalning i England. Och det är klart att hittills har vi haft vissa förseningar, framförallt på de här testbatcherna, och vi håller på att analysera dem nu. Och det är klart att blir det ytterligare förseningar där så är det inte otroligt att vi vill trycka på ytterligare med investeringar i den anläggningen. Så att man kan säga att vi har ju växlat upp nu från att ha varit på en ganska blygsam nivå till att vi fortsätter att växa, vi fortsätter att ta kunder, vi fortsätter att utveckla på två ganska intressanta områden. Och då, att då vara svält eller ligga på svältkost hela tiden, det leder liksom inte bolaget framåt, och framförallt så är det svårt att bygga värden då.
Och just svältkost, gäller det även organisationsmässigt? Ja, där kan man säga att där vi är fortfarande på svältkost, men sen har vi lyfter ju in en CMO visserligen på, alltså Chief Medical Officer. Det lyfter vi in under året. Vi kommer att bygga upp egentligen en förberedande för klinisk organisation. I och med att till exempel då om man tittar på inhalation så är det ett nytt område. Där kommer vi behöva lite nya kompetenser, till exempel regulatorisk kompetens. Det är ju igen inte resurser som är gratis direkt. Och sen på vårt andra område inom preparativ kromatografi så kommer vi nu att bygga upp en försäljningsorganisation och det är också någonting som åtminstone initialt blir en investering innan man ser att intäkterna kommer. Så att tanken är väl att vi ska växa upp och bli ett riktigt bolag. Nej, men för man ser till er så har ni runt 20 anställda, men ganska mycket saker ni håller på med samtidigt. Hur har ni kunnat lösa det? Har det varit att man fått prioritera vissa projekt och vissa satsningar hela tiden? Så är det ju och det är klart att i ett litet bolag, nackdelen är att man inte har resurserna, fördelen är ju att man kan prioritera om när man tycker att det verkar som att det är vettigt. Men det är klart att det är flera, framförallt de som kanske spänner över båda områdena som vår teknikchef och även jag själv och några andra som det kan bli lite tunt och om man då lägger dessutom till att utöver att man går på svältkost så måste man fälla en ny buffel i form av finansiering. Det är klart att då blir det inte bara tunt, att det blir svårt att fokusera då, även om man vet vad vi vill och vi kan vara snabbfotade. Och där ska man säga så, då kan man väl säga att det som har hänt under året är att vi kan vara lite mer, vi är fortfarande på svältkost, men vi kan se lite längre och det gör ju att det blir mycket, mycket lugnare. När vi går ur 2021 så kommer vi att ta ett lite större headcount, inte jättemycket, men framför allt i positioner som sälj då inom kromatografi och att kunna titta på att driva vår plattform vidare då inom inhalation. Du nämnde lite om er produktionsuppskalning hos Stirling. Känner ni er konfidenta att det här kommer vara på plats under 2021? Ja, Claes, det är aldrig för sent att det ska gå åt helvete och man kan när som helst ge upp. Så att det är väl det första man kan säga om det. Alltså, vi har haft förseningar och vi har haft liksom besvärligheter. Det är grejer som har gått sönder, varit svårt att hitta reservdelar, det har varit svårt att få prylar som ska bli levererade i tid. Men för ett så pass stort projekt så känner jag fortfarande att vi är väl inom ramen för vad som är rimligt ändå. Så att ja, det är förseningar. Vi hade velat ha liksom produkter framme liksom för flera månader sedan. Samtidigt det är liksom ett tvåårsprojekt. Det kostar väldigt mycket pengar. Så att jag tycker väl ändå att jag är ju lite mer så att jag bara väntar på att man ska få det här beskedet om att nej, nu är det någonting som har gått åt helvete på riktigt. Och det har det faktiskt inte gjort och vi är nästan vid det. Alltså, nu är vi i sluttampen för att analysera materialet och det är klart att har vi gjort det, då har vi bevisat att vi kan skala upp där och då blir det ju liksom de problemen som vi har haft och som vi kommer att fortsätta ha, de blir ju lite lättare att hantera. För vet man bara att den binära risken är borta, då är det ingen tidsfråga. Och dyka lite in då på kromatografiområdet. Ni har ju varit verksamma inom analytisk kromatografi länge och du har ju nämnt att ni ska nu ge in även i preparativ kromatografi. Ni har ju en samarbetspartner i Kina som har gett en jättestor order till er. Kan du berätta lite om Jumbo och vilka det är? Alltså, Jumbo är ju ett relativt sett nystartat bolag, men ägarna och de som driver det har ju hållit på med kromatografi i 25 år. Och det är ett bolag som startades från början i västra Kina, i Chengdu, men som nu har sitt huvudkontor i Peking. De har ju det teamet bakom, de har sålt både kolonner, de har sålt väldigt mycket kolonner i Kina, så de har bra koll på den marknaden. De har sålt ganska mycket utrustning och de är stora på utrustning i västra Kina, det vill säga HPLC-maskiner. Där är de både stora och väldigt duktiga. Så ett bolag som går väldigt, väldigt bra.
Och de vill nu ha ett eget, alltså det de har ett eget brand då inom kolonner. Och tycker jag, jag har ju varit där flera gånger och hälsat på dem, vi har träffat kunder. Jag tycker det är väldigt bra, liksom, bra personer, bra kunskap. Och jag skulle säga att fokuset för oss gemensamt nu har det varit så väldigt jobbigt för dem, och de reser fruktansvärt mycket för att etablera produkterna, och det har ju varit jättesvårt för dem. Och det har också gjort att vi har fått lite större fokus på prepp då den senaste tiden, och där är det ju så att så fort vi kan börja leverera då från England provmaterial, så blir det mycket enklare för dem att fortsätta sälja det. Men det kan man säga att fokuset har ju skiftat från att liksom etablera analytiska kolonner till prepp då. För det är också där de lite större affärsmöjligheterna är. Men jag tror att vi kommer att se att tittar man på Kina som marknad och inte bara Jumbo, så är ju så länge den här covid-våta filten, den påverkar faktiskt analytiskt mycket, mycket mer än prepp. Och det kommer vi fortsätta se, tror jag, tyvärr. Och om vi då ser att, låt säga att allting går vägen nu här med Starlink och produktionen kommer igång. Vad ser du för tidsperspektiv för att komma igång med produktion hos en kund med preparativ kromatografi? Givetvis en svår Nej, men fråga. målet är ju att komma igång med en kund under 2021, helt klart. Sen är det, vet man ju inte om det sker, och vi kan inte styra det själva, men det är definitivt målet. Kan man ge någon form av beskrivning på ungefär vad ett avtal inom det här segmentet skulle kunna se ut? Ja, man har ju två, mycket, om vi får från vårt perspektiv kan vi dela upp det i två typer av kunder. Det ena är ett fåtal, färre än 15. Det är de som tillverkar diabetesprodukter, alltså framför allt insulin och insulinanaloger, och även de här glukagonlika peptiderna som togs fram ganska nyligen. Och anledningen till att de är i en kategori för sig, det är för att det är stora kontrakt. Och ett stort kontrakt är kanske, jag vill säga att det är på, eller en stor produkt då, hos en kund. Det kanske säger att det är 20 miljoner svenska, 30 miljoner, 40 miljoner svenska om året, och sen brukar det vara 3 årskontrakt då. 3 till 5 årskontrakt. Och de allra största är ju betydligt större än så, men de är inte 15, de kanske är 5 då. Och sen har vi den andra typen av produkter då, de kanske köper för ett par upp till 10 miljoner. Men de är å andra sidan inte 15, de är 5 000. Och det är ju de företag som tillverkar peptider för läkemedel, där man då har den här samma typ av reningstyp, men man har inte riktigt de volymerna som de diabetes/insulinproducenterna har. Och vad ser du den typ av kundgrupp som kan stå närmast för att vilja köpa av er? Ja, de vi har jobbat mest med, och där vi också ser den nyttan av att våra produkter håller länge, det är ju insulinspelarna. Och det är de som vi har pratat med, alltså de som vi har haft, som har utvärderat oss längst, de har hållit på i 4 år. Så att det är ju en lång tid faktiskt, även i läkemedelssammanhang. Okej. Tror du att de har kommit så långt nu i utvärderingen så att de skulle kunna trycka på knappen om allting faller på plats? Det är Ja. givetvis en väldigt Det spekulativ är det som är målet. fråga. Sen om målet, och sen om de då gör det under första halvan 2021, är vi kanske inte troligt, andra halvan, ja, det skulle vara väldigt bra, men det kan också vara så att det är in i 2022. Det är väldigt svårt att säga. Ni har hållit på lite längre inom analytisk kromatografi. Kan du berätta lite vad för typ av kunder ni har där och om ni har hur stor andel det är som är långsiktigt återkommande kunder? Om det Ja, går att men spela ut det. ja, alltså hade du sagt före covid, så hade det nog varit ganska, hade jag kanske sagt lite annorlunda, men säg att det är svårt att säga nu, men innan dess så trodde jag väl kanske att 70% återkommer, och det beror lite på vilken kundstock vi har. Så länge man håller på med Asien så har man CROer som är ganska stora, de tillverkar på uppdrag av någon annan, och det är klart att om någon annan, någon av våra konkurrenter kommer med ett erbjudande, så kan de köpa från dem istället. Vi själva konkurrerar kanske inte främst med pris, men det finns andra som gör det. Då kan vi tillfälligt tappa volymer, och det gör att man inte liksom har 100% återköpsfrekvens. Men sen har det där sjunkit lite grann under
Vi har kunnat under framförallt pandemin då. Vi vet inte riktigt vad det beror på, men vi skulle tro att vissa har då helt enkelt dragit ner sin volym. Man gör inte så mycket utvärderingar längre och vissa spelare har då, våra konkurrenterna tvingats att ha lägre priser för att komma i volym då. Så jag skulle säga att det är fortfarande väldigt hög återköpsfrekvens inom analytisk kromatografi. Och det ser lite annorlunda ut. Det är framförallt nya produkter, nya läkemedel, svårare problem i Europa och USA. Och i Asien så är det kvalitet, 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 därefter pris. Och i pris så ingår ju det här, hur länge håller kolonnen? Och där har vi haft en fördel jämfört med många av våra konkurrenter och därför har det varit intressant då. Men det blir ju också så att i takt med att vi börjar komma närmare prepp så blir ju den affären är inte så stor för oss. Och prepp kommer sannolikt att bli väldigt mycket större väldigt snabbt och därmed så blir ju analytisk kromatografi när vi hamnar i det läget mer en stödaffär för preppen. Ja, det kan ju vara en egen affär som sådan, men den kommer inte växa lika snabbt som prepp kommer att göra. Om vi blickar in i 2021, mer specifikt på distributörssidan, vad ser du för möjligheter? Ni har ju ett avtal i USA nu också. Vad finns det för något annat man skulle kunna tänka sig ni får till för typ av avtal? Nej, men jag tänker att dels så tror jag att vi får ju kanske se, framförallt inte så mycket i Europa, för där kan vi täcka från Södertälje, men i USA är det klart att vi funderar som alla andra då på att ha ett eget bolag som kompletterar distributörer. Det tror jag nog att man kan se. Sen är det också så att i takt med att vi börjar få lite mer, alltså vi är ju helt oprövade inom prepp och när vi får ett par kunder, det vill säga när vi har levererat från England. Det är klart att då blir vi ju lite mer intressanta för de starkare distributörerna. Och då tänker jag framförallt på preppsidan, för där är det lite grann binärt. Har du inte produktion så har du inte så mycket. Men vi har ju lyckats trassla oss in hos många stora kunder ändå. Men det finns ju om vi tittar på de stora, vi har ju till exempel inte de stora europeiska spelarna har vi ju inte ännu bearbetat av den enkla anledningen att vi vet att de kommer att ha. Alltså det är ingen mening att göra det förrän vi har produktion. Jag förstår det. Ja, men det ser ju väldigt spännande ut för er inom kromatografiområdet. Om bara hela den här DC-produktionsbiten blir färdig och covid-19 lugnar ner sig lite i vad det gäller spridning. Jag tänkte hoppa tillbaka lite till drug development. Ni har ju ett eget projekt också, NIC-001. Det har ni skjutit fram lite planerna, men jag var lite nyfiken på generellt hur ni ser på att investera i kliniska studier och driva projekt framåt. Jag tror att det är någonting som vi vill göra och som vi kommer göra i framtiden. Och det är klart att gör vi det i någon större skala då, en studie kanske man kan göra för att man vill visa någonting utöver det vi redan har planerat. Men det är klart att hamnar man efter det är klart att vi behöver ytterligare finansiering. För det är ingenting som vi har i vår nuvarande finansieringsplan. Utan det handlar ju snarare om att bli ett bolag som växer väldigt snabbt inom prepp och att promota vår plattform inom inhalation. Men jag tror att tittar man på de som har lyckats väldigt bra med att både att trycka fram sin plattform, att få både bra avtal i sina, om vi tar det kommersiella då, bra avtal med sina partners och att driva fram egna projekt, så är det ju Camurus. Och de har ju varit väldigt duktiga på att egentligen både driva fram egna projekt och jobba med partnerprojekt. Och det tror jag att vi kommer att göra i framtiden också. Det är ju så att om man har egna intressanta partnerprojekt så är det ju, det är inte bara Camurus utan andra som har visat det också, då får man ju mycket bättre betalt för partnerprojekten också. Så att det är definitivt någonting som vi tittar på. Sen när det kommer i tiden, det är väldigt svårt att säga. Då vill vi ha lite indikation på att det är så pass bra som det verkar då. Med tanke på hur tidigt det är så har vi har ju partnerprojekt redan som driver utvecklingen framåt och det är en situation som är få förunnade och det är en situation som vi inte har varit i tidigare. Det är spännande. Och jag tänkte spinna vidare lite på det här. För att om man tittar på Camurus så är det ett ganska stort bolag, mycket projekt och det är svårt att se.
Det kanske, det är inte omöjligt, men det blir en utmaning att ha allt det här under samma tak i alla fall inom en rimlig tidsram. Men om du kan berätta lite kanske mer om din vision för era olika affärsområden. Vart är ni på väg? Vad vill ni bli så småningom? Jag borde väl förmodligen börjat med att prata om det, men när vi tittar på att dra ut linjerna lite längre, då ser vi att för det första kan man säga så att vi har två ganska olika verksamheter som just nu har ganska mycket synergier. Det är klart att de kommer att så småningom delas upp. Inte som vi ser just nu, men det kommer kanske att göras så småningom. Inom kromatografi, där är ju visionen att vi ska hjälpa tillverkare av läkemedel att sänka sina kostnader genom att köpa produkter från oss. Jag tror att det kommer innebära att vi dessutom då har köpt till tekniker som kanske till och med ligger utanför Silica. För att tittar man på produktion av framför allt de här läkemedlen som kommer väldigt starkt nu, vi ser en stor mängd peptider som behöver skalas upp. Vi ser dessutom att det finns ett enormt behov, framför allt i Kina och Indien, med jättestora populationer som kommer att behöva diabetesläkemedel som idag har väldigt dåligt med läkemedel. Där vill vi vara med och vi vill vara med och driva det så att de kan tillverka kostnadseffektivt. Och just produkter som håller längre, som har bättre prestanda, tror vi kommer att vara under vårt paraply. Vi kommer helt enkelt förvärva den typen av bolag och tekniker så att vi kan få ett paket där vi kan erbjuda våra kunder en effektivare, framför allt reningsprocess, men även kanske att man ger sig in delvis i ett par steg när man tillverkar de här peptiderna. Det ser jag, tittar vi på en 10-årsperiod till exempel. Det är ett bolag som tjänar väldigt mycket pengar, som växer kraftigt, både genom organisk tillväxt, egen utveckling och genom att köpa till bolag. Tittar vi på vår inhalationsbusiness så tror vi att drar vi ut 10 år, kanske, eller 7-8 år, då har vi en av våra läkemedel. Det finns läkemedel som hjälper patienter som idag inte har någon vettig behandling inom svåra lungsjukdomar. Det kan vara svår astma, det kan vara IPF, det kan vara någon annan, det kan vara KOL. Det finns flera ganska stora indikationer där det inte händer så mycket innovationsmässigt. Vi tror att det kan vara ett partnerprojekt, det kan vara ett eget projekt. Det betyder också att vi kommer att bygga upp en egen klinisk pipeline så småningom när det är läge för det. Det ska göras parallellt med att vi jobbar med partnerprojekt inom det här området. Och det är inte osannolikt att vi jobbar med att lösa problem som idag, som man inte använder inhalation idag. Till exempel är det väldigt svårt att leverera biologiska läkemedel till lungan. Det kan vara ett intressant område. Det finns flera andra områden där vi tror att vår teknik kan vara binär på det sättet att man öppnar för behandling som idag inte är möjligt. Ett principiellt exempel är ju väldigt bra. Det är det som Vicore håller på med, där de tar en molekyl som används för cancerbehandling idag, som har en biverkningsprofil som är väldigt allvarlig. Man har testat den här molekylen som tablett man har testat den här molekylen i tablett på människor. Funkar väldigt bra, men biverkningar blir så allvarliga. Genom att leverera direkt i lungan med till exempel vår teknik, som de gör i det här fallet, så kan man komma ner i en tiondel av systemisk exponering i resten av kroppen, och man kan däremot ha en väldigt hög koncentration där man vill ha den i lungan eller strax, just i det här fallet i lungan, men det kan ju också vara i närheten av lungan. Och där tror jag att vi är om 7-8 år. Så att jag hoppas verkligen att vi är sann mot vår vision, nämligen att better and cheaper medicine through porous silica. Det vill säga att antingen så kommer vi ge behandling till de som inte har någon behandling, eller så är vi med och minskar kostnaderna för mediciner och därmed kan ge det så att fler människor kan ta del av det. Ja, men det låter jättespännande och det låter ju också som det här kanske skulle kunna bli två bolag, den här klassiska frågan du brukar få. Avslutningsvis, gå tillbaka lite då. Vad är det vi ska se fram emot och titta på för spännande saker 2021 från bolaget? Alltså det som vi kommer att göra under 2021 är att dels tar vi en stor affär till inom PrEP så är det ju något alldeles oerhört, och det är det vi jobbar mot och hoppas att det händer, men det styr vi inte själva. Det är någonting att se fram emot, verkligen att se fram emot, det gör åtminstone jag.
Men också om vi får tox på, som ser bra ut för inhalation. Det innebär att vi då öppnar för korttidsbehandling och jag tror att det är så lite grann som att öppna dammluckorna. Där kommer det hända väldigt mycket då om vi får, när vi väl får det. Så då måste vi vara beredda på det. Och sen är det klart att vi har ju ett samarbete med AstraZeneca som kan leda vidare. Det kan också stanna. Vi har med vårt växtskyddsprojekt. Vi hoppas att kanske hoppa igång då NIC-001 igen. Det känns kanske svårt med tanke på hur långsamt man tror att vaccineringen kommer att gå. Det är svårt att säga. Så det är ett antal olika saker som vi inte riktigt styr. Alltså toxen vet vi, den kommer vid ett visst datum. Men sen är det ganska mycket som är superspännande där vi är lite grann beroende av, ja men tidsplanen i England, kan vi hålla den? Och att ett antal kunder ska säga ja eller nej då. Ja, jag ser fram emot att få följa er utveckling och följa bolaget under 2021. Tack så jättemycket Andreas för Tack så intervjun. mycket.